Yes. Jag kikade mer igår på dem. Det var lite mer träning då än vad det är idag. Men vi ska ha ett snack efter träningen och sen rulla dem hemåt till Finland faktiskt redan i kväll. Två rätt så meriterade spelare med båda med landslagsmeriter. Är de här för bekantas eller ni vet, jag kan tänka mig att ni vet ganska mycket om dem redan, eller? Ja, men det är klart att vi har tagit reda på ganska mycket och det är två intressanta spelare för framtiden. Det är ett sätt för oss att bekanta oss med dem och för dem att känna på våra spelare och våra miljö. Så att det är ett givande och tagande, så får vi se vart det landar. Ja. Och inga konstigheter att de kommer in så här mitten av säsong, 3 matcher kvar? Nej, jag tror att vi behöver vara flexibla. När vi får den möjligheten och de var intresserade så handlar det om att göra det bästa av situationen. Och det blir också skarpt läge. Jag tror någonstans att det kan vara en fördel. För då ser de också hur arbetar teamet när vi ska liksom förbereda oss för match. Så att, jag har sett att de har varit nyfikna på det mesta, så att vi ska summera nu efter träningen. Mm. Var befinner vi oss annars i lagpusslet inför nästa år med befintlig trupp? Ja, men det pågår ju en del processer och analys samtidigt som det också pågår dialog gällande avtalsförlängning med någon spelare här. Ja, och inget du kan säga någonting om. Det är ganska många som inte har kontakter med nästa år. Nej, inget just nu. Nej. Inget som jag vill yppa i det här läget. Vi får ta en sittning efter säsongen här och det får vi göra. Absolut. We had like 2 trainings and I liked match and nice stadium and everything's good. Yeah. For those who don't know you, you play as a left midfielder, or what's your position? Yeah, usually I play left midfielder, but sometimes I'm striker, and a couple games last year I play also wing back. My agent just called if I wanna come here, and of course I wanna. It's like bigger league than Finnish league, so it would be nice to play Allsvenskan. Yeah. Hur mycket svenska pratar du? Lite grann eller? Nej, jag förstår lite, men inte så mycket. Yeah. You live in Tammerfors in Finland. Which team did you play for this season? Ilves. Ilves, okay. So how was the season then? It was okay. We had like really young team and fifth in the league. Yeah. Yeah, fifth in the league. Okay. So what's your aim? You have no contract for next year or? No. Yeah. I'm like looking for club now, so let's see what happens. So what has Albin told you? He likes to be here and he's a good club and bygger en koloni. Det är bra. Har du koll på gubbarna som är här eller? Ja, lite. Mossa har jag spelat med i landslaget en del, men ganska dålig koll ändå. Ja. Så vi får se. De har ju bara varit 2 dagar nu också, så det är svårt att säga någonting. Liksom. Ja. Det är ganska kort tid. Vad säger du när de frågar om ÖSK då? Och det, hur var här? De har frågat massor faktiskt. Ja. Hur det är att spela i Sverige och i Örebro, om staden, om klubben och så. Så. Jag tror de har en positiv bild av klubben, laget och det här. Så det, i alla fall snackar med dem nu efteråt. De har haft 2 bra dagar i alla fall. Ja. 2 meriterade spelare också, så de kanske är mer för att bekanta sig med klubben snarare än att vi ska titta på dem. Eller? Ja, jag har ingen aning. Det är Kjellmax och Axels beslut och grejer, så jag vet inte. Du, fin insats sist. En av dina bättre insatser i ÖSK-träning skulle jag säga. Hur tyckte du det kändes själv? Nej, det kändes bra. Jag tycker det var en bra insats. Jag hade ett par skott som skulle kunna gå i mål och så det räckte för att alla ska tycka att det var en bra insats. Nej, men du deltog både defensivt och offensivt på ett annat sätt än vad du kanske gjort tidigare. Ja, det kan hända. Det kan hända. Kanske det är slumpen också att den råkar studsa till mig. Men... Nej, det var en bra match. Bra av laget också tycker jag. Stora delar av matchen spelade vi riktigt bra. Mm. Malmö var tränaren sagt. Det har väl sagt samma saker som mot många andra klubbar. Det är ju förstås tufft att åka ner till Malmö och spela det här, men det känns samtidigt som att pressen är kanske mera på dem. Och jag tycker att vi har ett jättebra läge att gå och spela en bra match och utveckla vårt eget spel också och få en mer erfarenhet av liksom större lag och större matcher. Rocky! Come on, Fabio! Yes! Fint att göra mål på 110-årsdagen.
Ja, det var grymt faktiskt. Det var roligt. Bra. Hela tycker jag, jag tycker hela grejen var grymt uppstyrt. Jag tycker klubben gör det bra, jag tycker kubanerna gör det grymt bra. Det var en grym dag tycker jag. Såklart hade jag velat vinna och kanske haft ännu fler örebroar på plats. Kanske haft, men det jag tyckte ändå hela grejen var grymt. Då blir det automatiskt att spelarna höjer sig, blir mer folk och blir mer, blir, hur den blir så blir det så. Väsentlig skillnad mot, eller mot prestationen mot Dalkurd förstås. Ja, det är klart det var. Men jag är fortfarande inte riktigt nöjd med vissa delar i spelet. Vad tänker du på då? Jag tycker att vi slarvar en hel del onödiga misstag. Tycker jag. Framförallt det. Att vi ska kunna skapa ännu mer lägen än vad vi ska göra. Vi bjuder Djurgården på alla lägen Djurgården har, är vi som ger dem. På grund av små slarv som jag inte är riktigt nöjd med. Så att, men alltså, i det stora hela så gör vi ändå en ganska bra match tycker jag. Men vi kan så mycket bättre bara. Det är det som stämmer. Så. Två roliga matcher nu. Först Malmö borta. Och sen har vi Norrköping som ett Europa-jagande Malmö och ett guldjagande Norrköping. Vad känns det för den matchen? Sjukt roliga matcher. Jag älskar ju sådana matcher. Liksom. Så att, det ska bli grymt kul. Malmö är ett bra lag såklart. Men som jag sagt, jag tror på vårat lag. Jag tycker att vi har gjort många, många, många bra matcher. Men jag tycker fortfarande att vi har slarvat bort en del matcher. Så att vi har kapacitet för att komma mycket högre upp än vad vi är nu, tycker jag. Så att de här matcherna är extremt viktiga inför nästa år för oss. Utvecklingsmöjligheter och kanske till och med knipa någon mer plats i år. Så att det här är de här tre matcherna som är kvar riktigt viktiga inför nästa år. Då kan vi utveckla spelet ytterligare. Du twittrade lite efter Malmö AIK. Mm. Säger de slutscenariet där? Roligt att kolla på, faktiskt. Så att det hände någonting. Men jag tycker fortfarande att det var sjukt respektlöst tycker jag. Hela grejen. Ja. Så att man gör inte så. Nu skulle nöjt sig bara skruva in frisparken så som man gjorde. Jag tycker hela grejen bara blir, jag vet inte. Jag fick lite så här Adebayor-feeling. Jag vet inte, kommer ihåg när han spelade. Ja, men det, jag vet inte varför. Jag fattar inte varför han gör det. Jag fattar inte. Det är ju det, men det är ju Sveriges hetta och ett mål som betyder fruktansvärt. Jo, men varför? Ja, men fira med din publik. Varför ska du gå till Malmös bänk? Ja. Så att jag tycker det var respektlöst, om jag ska vara ärlig. För mig är inte hela frisparken magiskt, grymt gjort. Men det tar faktiskt bort. 90% av målet tar hans grej bort, tycker jag. Så att nu har jag typ glömt målet. Du tänker bara på det som hände efter. Det var lite dumt gjort för han, tycker jag. Du, vad säger de tifot senast här hemma? Magiskt alltså. Det var som jag sa innan, det var alltså, när jag du pratade, det är sjukt grymt gjort. Alltså, kubanerna tycker jag gör extremt mycket. De växer ju hela tiden också, pushar oss överallt och gjort det grymt i år. Så att, nu ska vi avsluta det här grymt och så ska vi göra det ännu bättre nästa år tillsammans. Så det är det som är det viktiga nu. Go, boys, go! Och hur var söndagen tycker du? Det var okej, resultatmässigt, men inramningen var jättebra. Fantastiskt tifo, kul med lite mer folk igen. Och det var bra så, men det är klart att vi hade 3 poäng. Sitter du bakom Bolin, då sitter jag bakom Jimmy då. Det är inga problem, bara för dig bror, ingen annan. Jag bara informerar dig att du inte stressar. Du är de enda i tränarteamet som jag hade flyttat mig för. Skål bror, för framtiden. Skål. För bättre tider. Ska det Vicky få smaka på din bröstmuskel eller vad sa du? Vi pratar inte om andra spelare så där. Jag ser bara att han har smakat på den. Ändå kan du inte hålla tyst. 3 matcher. Förra matchen. Jag drev om frugan offentligt. Vad hände? Jag gjorde självmål. Från och med nu, jag driver inte av folk för det kommer tillbaka till en. Vad sa de henne då? Nej, men vi satt och kollade på Nyhetsmorgon. Då stod det så här Piteå och SM-guld, du vet. Ja. Och så filmade jag och sen jag bara, frugan lämnar, de vinner SM-guld direkt. Och sen hon lägger upp på kvällen, hon lägger upp på mig så här, vad duktig du var på matchen. Sen började hon garva, så filmade hon på nyheterna på kvällen så här.
I det har jag själv målet. Payback. Så nej, jag ska inte hålla på med sånt. Kommer tillbaka. Om man bortser från självmålet så var det ju en... Några steg upp mot Dalkurman. Ja, men framförallt... Första 20 var riktigt bra. Fin press. Ja. Hårt. Det känns inställningsmässigt var det något helt annat. Ja, det var bra. Det var speciellt första 20 jag tyckte var riktigt bra. Sen andra halvlek, vi gick lite högre också. Pressade och vinner med bollen i mål. Så. Men sen var det väldigt öppet efter det. Det var sjukt att det blev oavgjort. De hade bra chanser. Vi hade också några. Albin hade några första halvlek. Ja. Men jag sa det till honom. Det känns som att hans bästa match jag ska träna, tycker jag. Ja, men han kom med mer i offensiven. Mm. Annars defensiv, han gör alltid jobbet, men nu den här matchen han var inblandad mycket i offensiven, så nej, men han var bra. Han gjorde bra match och jag tyckte han gjorde en bra match mot Kalmar borta också. Då när vi vann med 1-0 så. Ja, det var kul fan. Är det du som slår inlägget till Daje eller när han kommer på bortre? Ja, Daje. Ja, jag har slutat. Det här med assister, det för mig i år, det fungerar. Ingen vill göra mål när jag passar dem. Ja, den passen går inte att göra så mycket bättre. Nej. Löpningen är fin också. Det är jo, men det är intränat. Det är någonting vi vill göra. Så att, det är lätt. Det är lätt när man vet att när man får bollen att han kommer gå. Jag bara försöker sikta så. Du, när du gick in till matchen, tittar du till höger mot klackläktaren eller? Tifot, ja. Det var riktigt bra faktiskt. Jag sa till Simon eller Rodin, det borde vara så här varje match. Då man blir lite extra, ja. Extra taggad så. Vad händer bro? Let's go. Måste jobba lite. Ska vi köra? Vi kör, ja. Vill du ha bronspaketet, silverpaketet eller guldpaketet? Jag vill ha guld, men jag vill ha det där special guldpaketet. Den där nya. Ja. Den går ju fort. Inget flötter nya. Ja, nej, vi plockade upp mig igår. Härligt. Du ser våran buss. Ja, det är kul faktiskt att börja få fler minuter. Försöker visa vad jag kan. Man är hungrig, men man kommer inte in så. Det är inte så mycket tid att göra så mycket, men man försöker det man kan göra. Det känns kul. Men skulle kunna vara läge nu när det är så tajt matchande att få en kanske start, eller? Ja, förhoppningsvis. Det hade varit skitkul. Då kan man visa vad man går för och komma in i det ännu mer. Så det hade varit riktigt kul. Vad säger du annars om din säsong så här långt? Det känns bra. Jag känner att jag har utvecklats som fotbollsspelare. Kom in i det mer och mer. Det finns fortfarande flera saker jag kan utvecklas på. Jag försöker bli bättre och bättre varje träning. Men man märker att man har steppat upp den nivån. Så det är bara att fortsätta. Och du skrev hur långt kontrakt? 3 år eller? Två år. Så du har bara 1 år kvar nu? Ja, precis. Då är det dags att förlänga nu då? Kanske. Jag vet. Ja, precis. En rolig trip ner till Malmö förstås. Möta ett Europa-jagande Malmö. Precis, det är ett stort lag. Det är fin arena, bra publik, men det är jävligt långt dit. Det är det enda jobbiga. Alltså. Ja. Men jag ser fram emot det. Hur är rutinen med bussåkandet då? Vad roar du med nu? Jag brukar ladda ner filmen när det är så här långa resor. Sen har vi folk som tar med PS4 på bussen. Så då kan jag slå några på FIFA och sådär. Det går inte att vinna över mig, men... Det är kul att slå andra i alla fall. Står du bra eller? Ja, jag är lite FIFA. Jag har spelat länge. Jag spelar mycket. Nu har jag tagit en paus, men jag är fortfarande här i dagen. Ja. Du känner Oscar Vitez som Oscar signade eller? Ja, jag känner inte honom, men jag har lite koll på att de signade honom. Ja. Och det har gått bra för han. Han har ju varit med i turneringar och sådär. Så ja. Det är grymt. Det kanske kan bli en match efter säsongen. Ja, varför inte? Då måste jag träna lite mer kanske. Ja, det är bra. Igår är Nigeria. For Russia like that, Nayobolu, but what are the talk we see? You supposed to see. Nasty my God, I make us say a good boy. We don't get division. Stand up, you know. Can I devastate him? Han pratar skit om Isaac. För att han ser inte när bollen är framför honom. Så han krockar ihop mig. Det är därför han garvar ut honom. Tuff batalj mot ett Europajagande MFF. Ja, det blir det. Det är ett bra lag, absolut. En match som är väldigt viktig för dem. Och för oss också för den delen. Vi vill göra en bra avslutning på Allsvenskan och de går för Europa. Så att det ska bli en väldigt rolig resa och en spännande utmaning för oss imorgon. Okej, nöjd med 1-1 hemma mot Djurgården eller? Och man vill alltid vinna. Jag tycker att
en ganska så bra första halvlek. Jag tycker inte vi förtjänar att ligga under i paus. Jag tycker att vi är bättre än Djurgården första kvarten, 20 minuter i andra. Sen så när man tittar på sista kvarten så har de större målchanser än vad vi har. Så att någonstans när man summerar så var väl 1-1 rättvist. Men ja, vi kunde, om man tittar på de första 70 minuterna så kunde vi ha vunnit matchen. Men det var en jämn match och kryss känns rättvist. 110-årsfirande, mycket runt omkring som kändes positivt, upplevde du det? Ja, absolut, speciellt för mig som urösk-åare liksom sedan 5-6 års ålder att få vara med och delta på det sättet i ett jubileum, stå som huvudtränare och få leda laget i en jubileumsmatch. Det var väldigt stort för mig med tanke på den historia som jag har. Också så blev det lite extra känslosamt Anders Karlsson som fick pris som årets ÖSK-are och hans familj som var där och tog emot den. Och det var häftigt att de fick ta del av det och det är allt vad han har betytt för ÖSK. Han har betytt mycket för mig också, har följt mig egentligen hela min ÖSK-bana. Och sen så var det också ett enormt fint tifo som Örebro Tifo hade fixat. Det vet jag många spelare har pratat om att grymt styrt med det. Så att all cred till de som har jobbat hårt med det. Det betyder mycket för hela ÖSK som förening och framförallt för oss som spelar trupp. Jag tyckte också att det var ett bra tryck på Västra Stå under matchen. Så att det var många positiva delar i det jubileumsmatchen. Jag vet att du har fokus på nästa match alltid och det är tre omgångar kvar innan vi kan summera Allsvenskan i år. Nu är det två finnar här på provspel. Hur hanterar man liksom det långa perspektivet kontra det korta? Nej, men det, man kan säga att det långsiktiga behöver ju alltid vara med. Det är ju med hela året. Det handlar om att titta på nästa transferfönster och hur ser truppen ut och hur planerar vi delar som vi måste börja planera redan nu. Så att jag tycker att jag klarar av det ganska så bra. Sen ligger mitt huvudfokus på att få oss att prestera så bra som möjligt i nästa match. Vi är många i och runt laget som är duktiga på att jobba med det. Och det behöver jag leda på bästa sätt. Men kan du ändå känna lite så sug inför 2019 redan nu? Vi har säkrat kontraktet, vi har 5 poäng ner till motståndaren under. Så att vi ligger ju i ett läge där man ändå på något sätt kan tillåta sig själv att tänka lite framåt. Alla fall supportermässigt. Ja, men det förstår jag. Och det vill vi att supporterna ska göra. Och 2019 kommer bli ett skitbra år. Det är jag övertygad om. Och det är klart att planeringen och fokus för 2019 finns ju där. Samtidigt så är jag som tränare jävligt peppad och blir stimulerad av att se den här gruppen utvecklas. Och det hoppas jag att vi kan fortsätta göra de här 3 matcherna som är kvar. För att det kommer vi med oss in till nästa år. Många av dem som är med och sitter på bussen ner till Malmö, det är vi som kommer köra nästa år. Och det ser jag också som en viktig del. Finns det anledning att, om man ska prata lite taktiskt då, det är ju tätt matchande nu. Finns det anledning att rotera lite eller? Kan vara så att det kan bli nödvändigt. 3 matcher på en vecka, näst sista veckan på säsongen. Så det handlar för mig att i en dialog med spelarna vara skicklig på att skapa en bild av hur spelarna mår. Det kan vara så att vissa behöver lite längre återhämtning, vissa behöver kortare återhämtning, vissa är slitna av andra delar, det kan finnas taktiska skäl till olika delar. Så att det kan nog bli lite rotation, sen så får vi se hur mycket det blir. Men vi kommer ställa upp med en grymt bra elva nu mot Malmö och jag är övertygad om att vi kommer göra det mot Norrköping också.